Hur och när kom du på att du ville bygga ett runt hus? Det gjorde jag redan i grundskolan, i 9:e klass. Så började jag fundera på lite grann vad man skulle ha för form och material och liknande. Och kom väl fram till att pyramiden var intressant. Det är världens starkaste form. Men den hade då vissa nackdelar. Den var inte speciellt yteffektiv. Och då gick jag över till jordens näst starkaste form som är globen och jämförde den med det fyrkantiga. Och kom fram till att globformen vann vid alla jämförelser och den vann kraftigt över den fyrkantiga formen. Och då undrar man ju lite grann, varför bygger man fyrkantigt? Och man frågar sig, varför bor man fyrkantigt? Och svaret på det är att alla andra gör det. Det startade med att jag gick till byggnadsnämnden för 40 år sedan och fick stopp. Och då la jag ritningarna på hyllan. Och sen byggde man Globen i Stockholm och då förstod jag att man hade brutit isen för formen. Och då tog jag ner mina ritningar igen och ansökte ytterligare en gång. Men det var inte helt lätt att bygga annorlunda, för att den runda formen är ju naturens egen form och den fyrkantiga är någonting som människan har skapat. Och eftersom människan har skapat den fyrkantiga formen så är vi vana vid den och den godkänner vi. Men ihop med bygget här så fick jag problem och det var många instanser som tyckte att det var konstigt. Så att jag fick alltså gå igenom hela rättsinstansen upp till högsta instans som var regeringsrätten, och där fick jag rätt. Och det tog 7 år. Huset är ju byggt för 20 år sedan och jag byggde det och flyttade in i det och hade ett bygglov. Sen upphävde man bygglovet och då var jag tvungen att överklaga och vann i högsta instans, och därför fick jag behålla bygglovet. Det runda är ju jordens egen form, naturens egen form. Och naturen skapar inget dåligt, naturen skapar väldigt bra former. Och den fyrkantiga formen är människans form och den kan inte konkurrera med naturens egenskaper. Vi har ju allt detta ifrån människans människans första konstruktioner av hyddor, kojor, grottor, iglo. Och det hade man då för att hålla värmen. Sen började man bygga i timmer och då blev det fyrkantigt. Man kunde inte kröka stockarna. Och sen har det rullat på i samma hjulspår. Tittar man på byggnation idag så är det ju så att alla material man använder konventionellt är sugande material. Och jag valde att göra en konstruktion som är tät, helt tät. För att själv kunna styra var jag vill ventilera någonstans. Och då valde jag en glasfiberkonstruktion som är helt tät. Det är samma typ av konstruktion som i båtar. Och då styr jag själv var fukten eventuellt ska komma in, om det kommer in någon fukt. Men i detta läget så är det helt tätt. Så det kommer inte in någon fukt. I konventionella hus i betong eller trä så går fukten in och man får problem med fukt på sikt. Den här konstruktionen är ju då en konstruktion som håller väldigt många år, betydligt längre än konventionellt byggmaterial. Konstruktionen är en sandwich-konstruktion. Sandwich innebär att jag har glasfiber
på insidan och utsidan. Och så har jag ett distansmaterial däremellan. Och i detta fallet så har vi använt oss utav balsaträ som distansmaterial. Och då blir det alltså glasfiber, balsaträ och glasfiber i ytterväggen. Och innerväggen är av samma beskaffenhet. Och de två är sammansatta med isolering på insidan. Trä brinner ju, men det här går inte att få fyr på. Det är en självslocknande material. Så att elden kommer inte åt någonting som är brännbart. Termiter kan inte ge sig på armerad plast eller glasfiber. Däremot kan de äta på trä och mycket annat. Så att den är termitsäker och den är brandsäker och den är säker mot vindlaster. Ett fyrkantigt hus fungerar ju som ett segel. Det stoppar upp vinden och vinden viner runt knutarna. Och blir det tillräckligt mycket vind så trycker vinden iväg huset precis som ett segel på en segelbåt. En rund byggnad kan vinden inte få tag i. Så att vindlasten blir väldigt låg. Sugeffekten bakom blir större än vindlasten. Vi ser ju i Amerika när det kommer stormar och tromber och grejer. Det lyfter ju bort tak och väggar och allting. Och sen är den så sluttande så att snön kan inte ligga kvar på taket. Det ramlar av direkt. Då är det ju så med en glob att brytpunkten mellan runt och fyrkantigt ligger ungefär vid 10 meters diameter som den här globen är. Skulle jag bygga en större glob så blir ju byggkostnaden betydligt billigare än en fyrkantig byggnad. Och det beror ju på att jag räknar med pi. Det gör man inte när man bygger fyrkantigt. Och det är ganska enkelt. Om vi tar den här byggnaden som är på 140 kvadrat och tänker oss en fyrkantig byggnad på 140 kvadrat. Om vi dubblar den i storlek så får vi 280 kvadrat. Om vi tar den här 10 meters globen och dubblar den så får vi en 20 meters glob. Och då har vi alltså räknat med pi och då får vi en yta på ungefär 1200 kvadrat istället för 280 kvadrat. Det är en väsentlig skillnad. Så att då rasar kvadratmeterpriset rätt ner väldigt snabbt. Så att ju större glob du bygger ju lönsammare blir det. Tittar vi sen på fördelarna så är det ju så att den blir yteffektivare och den blir betydligt lättare än en fyrkantig byggnad. Den blir självbärande, behöver inte några mellanväggar för att bära upp taket. En fyrkantig byggnad måste ha bärande mellanväggar, det behöver vi inte här. Så vi kan placera mellanväggarna precis hur vi vill eller ta bort dem och kåken står ändå. Den här byggnaden på 140 kvadrat motsvarar ungefär 170 kvadrat fyrkantigt beroende på yteffektiviteten. Och sen har vi som sagt fått termiken i huset. Den runda formen gör att vi får ett bättre flöde på luften. Det är ju så med inredning att man möblerar ju då inte på ytterväggar utan man möblerar på mellanväggar. Ytterväggar har man fönster och gardiner, där har man sällan någon möblering. Och i det här huset så är ju mellanväggarna lika plana som i ett fyrkantigt hus. Så att möbleringen är inget större problem. Som många tror. Vi tog ju den här formen och gjorde en mindre 3 meters glob. Den här globen vi sitter i nu är 10 meter i diameter. Den lilla 3 meters globen den hade vi som kiosk. Och fanns även på hjul så man kunde dra den efter bil. Och där gick det iväg några stycken. En till Japan och en till Filippinerna och någon uppe i Norrland och en till Stockholm och på några ställen. Innan vi slutade tillverka den här lilla globen. Livslängden på en konstruktion i glasfiber och balsaträ som denna konstruktionen är. Där har gjorts tester och forskningar i Amerika och man har kommit fram till tester på miljoner år.
Och det kan man aldrig få på ett vanligt konventionellt hus i betong eller trä. Så att vi vet inte hur länge en sån här byggnad står, men det är ofattligt länge. Sen har den ju andra fördelar, den är flyttbar. Skulle jag vilja flytta så kan jag ta huset med mig. Hela huset nedplockat, får plats i en 40-fots container och kan flyttas vart som helst i världen för en rimlig summa. Det kan man inte göra med ett konventionellt hus. Vi kan ju se på hur det ser ut i Sverige som är ett avlångt land. Om jag bygger ett hus uppe i norra Sverige, Norrland eller glesbygd, så kan jag inte få ett banklån för huset, för att huset har inget värde. Även om det kostar 2 miljoner att bygga så kan jag inte få sålt det för 1 miljon när det är färdigt. Därför får jag inga lån på huset. Men har jag ett flyttbart hus så kan jag bygga vad jag vill. För att då kan jag ta huset med mig när jag flyttar. Och sätta upp det i en storstad där har det ett värde som det inte har på landsbygden. Så att det är många fördelar med ett flyttbart hus. Och varför det är flyttbart, det beror på att det kommer i sektioner, bultas ihop och kan skruvas isär och plockas in i en container och skeppas vart som helst i världen. Den runda formen är ju en starkare form än den fyrkantiga. Den runda formen är världens näst starkaste form. Den fyrkantiga som människan har skapat är världens svagaste form. Och i och med att man har en svag form så måste man alltså använda sig utav väldigt mycket vikt och tjocka material för att det här ska hålla uppe, stå upp. Den runda formen är ju självbärande och kräver inga mellanväggar och ingenting sådant. Jag är fri att möblera och ställa upp väggar precis var jag vill, beroende på att konstruktionen är så pass stark som den är. Sen tål den ju då hur mycket snölaster och vindlaster som helst. Stort sett obegränsat. Och som sagt var, den är betydligt yteffektivare än den fyrkantiga formen. Framgent tror jag att folk är tvungna att tänka rundare i konstruktionerna. Och det beror ju på att energipriset stiger. Energi blir dyrare och dyrare. Och tittar man på en glob och ett fyrkantigt hus så är en glob 50% billigare att värma upp än en fyrkantig byggnad. Och därmed är det ju också så att en glob är 50% billigare att kyla. Och det är mer intressant egentligen i varmare länder, för det är dyrare att kyla än att värma. Men tittar man på energikostnadspriset som stiger så räcker det ju alltså att man gör en rund form för att halvera uppvärmningskostnaden. Och på sikt kommer uppvärmningskostnaden att bli dyrare kanske än amorteringskostnaderna på ett konventionellt hus. Och då är man tvungen att göra någonting åt att få ner energikostnaderna. Och som sagt, bara genom att göra formen rund så halverar man. Och det här är vanlig grundskolematematik som alla har läst men ingen har förstått. Sen kan man ju i globen isolera så att man slipper ha några uppvärmningssystem. Den blir självuppvärmd om man använder rätt isoleringsmaterial. Det krävs så väldigt lite energi för att värma en glob. Och det har alltid varit så. Det är inget nytt.